välkomna tillbaka till Lysekil. Solen lyser så härligt när Tommy slänger på den här fina makrillen som Kent Holmberg kom och levererade i morse. Ja, fantastisk makrill. Vi steker den helt utan fett, bara för att få en härlig, nästan grillad karaktär på den. Och ni ser hur fet makrillen är i sig själv. Den släpper en massa fett och lägger man den på skinsidan ner så har den mer fett där också som släpper ut i pannan. Och här står också Gullman Johansson och du är makrillambassadör. Kan vi säga så? Det kan vi säga. Ja, vad är det? Det är när man är fanatisk makrillälskare. Men och då undrar jag, gör det ont i ditt hjärta när du ser den i stekpannan och du gillar den mer sån här levande i havet eller är det nu som det blir som bäst? Nej, sån ska den vara i havet, då ska man dra upp den och sen ska den dit. Ja, jag förstår. Så det är helt rätt. Jag förstår, ja, men vad härligt. Så det är makrill idag som gäller? Ja. Ja, vad härligt. Och till det Jens, vad gör vi då? Ja, jag har ätit upp lite öl såklart som vi ska ha från Grebbestads bryggeri. Det är härligt att de här små bryggerierna kommer tillbaka. Och, det är Kent, varsågod Sandra. Står man här vid havet så måste man ju ha öl som är gjord bara lite norr om här. Ja. Faktiskt nere på ett Tack, litet bryggeri nere vid bryggan. Men Gulma, jag är ju nyfiken på, gör ni någonting? Hur verkar ni? Vad gör ni? Vi gör egentligen väldigt mycket, men vi, framförallt så vill vi bevara traditionerna och kulturen från förr. Och det som är fantastiskt är att man fiskar makrill med dörj och det börjar man med på 1880-talet och vi är fortfarande kvar där. Ja, men det är bra, eller? Ja, det är bra. För det ska inte vara, vi pratade med Kent i morse och då sa han man förstörde det här fisket genom att ta jättestora nät och snurpa åt och då kunde man ta flera hundra ton i ett. Ja. Men tack och lov så är det borta nu det fisket så att nu är det en normalare användning utav fisken. Mm. Patrik och Sandra, det är ju ert smör och ert salt som vi har med. Men det blir inte så mycket saltanvändning här i stekningen i alla fall. Fet fisk, jo då. Absolut, lite salt ovanpå. Sen kommer jag med Patriks röda smör. Sen är det faktiskt så att jag använder tång idag också. Eftersom jag är på västkusten finns det tång, eller havsalger då, i havet. Så vi har gjort en sallad på tång som vi har smaksatt med lite soja. Och sen är det blomkål och gurka. Och sen lite 1-2-3 lag. Alltså en Och sen det här spadet som har blivit från tången, alltså den sältan som är där, har jag bara använt smöret då och bara smält i så man får... Patrik, smaka gärna. Lite grann till. Emma, jag är lite nyfiken. Du som jobbar då på Havets hus och vi har klappat och vi har matat och vi har gjort allt möjligt här. Hur är det liksom? Vad kan vi äta och vad ska vi inte äta från havet? Ja, makrill går ju absolut att äta. Även om det svenska beståndet fiskar vi väl slut på 70-talet skulle jag tro. Det är väl brittisk makrill vi äter idag. Även om den bor här. Men jag tycker att man får vara lite medveten som konsument. Vi pratade om ålen förut. Vi pratade om hajar. Det ska man ju försöka undvika. Men det finns ju några märkningar som MSC, Marine Stewardship Council, kravmärkt. Som faktiskt borgar för att det är från trygga bestånd. Så att ska man äta fisk så får man nog tänka till lite grann. Ja. Man kan gå in och kolla där på fiskguiden. Kan man hitta en liten sån varsågod, Gullmar. Broschyr. Okay. Vad som gäller och vilka fiskar som är okej att äta. Vilka man kan titta lite extra på. Emma, varsågod. Ja. Det här är okej för dig. Lite brunch här på morgonen. Ja, det är i Lysekil, det är inte fel. Nej. Ja, men jag vill gärna smaka också. Det är klart. Ja, får jag det? Får jag lite det är bara lite sås som saknas på den här tallriken. En liten gaffel också. Gaffel kommer där. Tack. Varsågod. Hur smakar det? Jättegott. Vilken tur. Vi säger inte det här bara för att det är tv utan det är gott på riktigt säkert. Kan jag också få någonting att äta med Jens? Absolut. Ska vi säga något mer om drycken? Tack snälla. Nej men bara så här, det är alltid extra härligt att dricka någonting lokalt när man sitter här nere vid vattnet. Det bara bidrar till totala upplevelsen. Fisk från havet, öl från bryggeriet här i närheten. Tången från havet. Va? Salt och smör från i närheten här också. Exakt. Ifrån en ett 9 kvadratmeter stora mejeri. Det var fantastiskt. Vi får väl se. Kan man göra... Här skulle man kunna pumpa vatten och göra salt härifrån. Lysekilsalt då. Kan man göra. Det skulle ni kunna göra. Det har vi pratat om. Vad härligt. Det har vi pratat om. Kanske blir nästa grej härifrån mitt kök Sverigeresan. Okej, Tommy och Jens. Tack ska ni ha för idag. Vi ska till Nordens ark imorgon, eller hur? Jajamän. Vad gör vi där? Havskräfter. Havskräfter blir det imorgon. Och tigrungar har jag hört också. Ah. Nej, inte på grillen utan det blir klappa hoppas jag. Vi får se om vi kan klappa lika mycket som vi gjorde hos Emma idag. Tack Emma för att vi fick hälsa på här hos dig i Havets hus. Gullmaj, tack snälla. Trevlig sommar och tack för att ni kom hit också. Vi är tillbaka imorgon igen då. Ifrån Nordens ark här i Lysekilstrakten. Trevlig dag nu då.